Son firmó. Herre, Bene Stein. Och välkommen till min första serie. Jag tycker med 21, 33. Vad heter det igen? Vad var jag? Och 33 goblin och 34 archer och en wizard. Och 8 goblin. Wallbreakers. Jag har uppgraderat 2 archer till level 9. Har en hittat till level 7. Ja, så nu ska vi se nätkera. Nej. Jo. Det är lite pengar. Tyst. Fan, kommer ingen för. Hela sopor. Robert. Fan. Fan, snart får jag ett kera. Okej, nu den här atkar vi. Nej, nästa. Nej, nästa. Okej, han har fått atkar. Fan. Ska se om man får ha nubarna. Så, det gick inte bra.